påverkar deras vardag. Ensamheten och isoleringen under pandemin har varit svår för många. Och för musikern Stefan Lindström ledde det till en djup depression. Men med hjälp av musiken så lyckades han vända sitt mörker och hitta tillbaka till livet. Det var det när man själv drabbade, som man får säga så, av konsekvenserna utav det. Ensamhet, psykisk ohälsa, det är mycket annat som spelar in i det, men det är såklart en stor bidragande orsak. Det blir inte ensam om tyvärr, men för att liksom komma att tänka på det annat och försöka hitta något hopp och framtidsinsikt, så känner man att nu får jag lägga tid på detta. Jag har ju ändå en massa melodier som jag har hittat på här och där. Jag sätter ihop detta till någonting. Och så har det blivit 4 stycken egna låtar med alla de hundratals timmar jag har lagt i studion här. Vad betyder musiken för dig? Ja, den betyder jättemycket. Ja, den har väl fått mig att orka leva ibland faktiskt. En av de största drömmarna jag har haft, ja, den är stor, men man kan alltid jobba för det. Och det är ju att få stå till exempel i någon stor så här öppningsceremoni eller en gala, eller tänk Eurovision Song Contest. Tänk en spotlight. Bara en vit spotlight. Och sen liksom bara Welcome Europe och allting bara exploderar. Det var så häftigt. Med de vackra tonerna så lämnar jag över till Pia som har koll på vädret.